I slutet av denna video kommer jag ge er två alternativ på lag som jag ska bygga. Så jag hoppas att ni kollar igenom hela videon så kan ni se vilka lag det är. Hallå allihopa! Wow, jag såg precis Deji's video. Om där han pratade om KSI. Jag såg hela videon, 45 minuter. Och det var lärorikt. Har ni tid så borde ni kolla faktiskt. Det var ganska bra. Det är så att det har hänt väldigt mycket. Jag tänkte att jag kunde ta en paus igår från YouTube och bara chilla. Jag har gjort lite saker. Vi ska se här. 4 dagar sedan. Spela in lite. Jag har öppnat sällsynt elektronspelarpaket. Jag tror att detta var från någon League-utmaning. Och fick en Team of Season. Det är förmodligen den sämsta, men han går för typ 70k minimum och det skadas för typ 65. Han är nog för dyr för att du är med internets PC egentligen, så jag kommer nog diskada honom. Lite med elektrospelarklasspaket. Jag har gjort lite liga-utmaningar på den där Elvise så att jag ska kunna få han haps från han vänsterbacken. Sen gick jag Fernandinho. Det är ganska okej ändå. Och dessa två är från typ 3 packs och ligautmaningar. Och Fernandinho kommer lämna in till Ronaldo på scen. EA släppte en Liga NOS garanterad till musiken. Jag tror att det skulle vara Bundesliga, men de släppte Liga NOS för typ 8k. Så jag gjorde den väldigt billigt och fick Brasilien. Och så fick jag mickback. Jag bara, är du Militao? Alltså, Felipe. Det är inte så dåligt. Alltså det är förmodligen en av dem bra i alla fall. Det är så att igår kväll släppte i något sjukt kort. Leon Goretzka. Det här kortet, det är helt sinnessjukt. Jag kollade på det länge och tänkte riktigt hårt om jag ska skaffa det. Det är lite problem. Vi kommer till det sen. Vi tar det senare. Sitt kvar och kolla igenom hela videon. Utbytespelare. Det här är den sista man ska göra. Det finns några jag ska öppna i compact ifrån. Och vissa som bara öppnar själva och skickar videon till mig. Alla oavsett kommer få en shoutout. Och så om du har ett i compact du vill att jag ska öppna, så spara till mig. Så öppnar jag det imorgon. Vi ska göra denna. Och sen, jag kommer inte öppna i compacket idag, jag kommer upp den imorgon. Nederländerna ska spela minst 2, Ligo minst 3. Spelar från samma land max 4. Sällsynta 10, 79 rating. Där har vi den. Det där var vi lämna in för att få vår sista fotbollsspelare, Marega. Men hans kort är så jävla galet. Alltså alla hans kort är så jävla bra. Det här är nog billigt också. 84-85 med 3 till mot weeks. Kanske gå för 200k denna skulle jag estimera. Men vi ska lämna in lite på Ronaldo. Vi är jättenära avslutet nu. 87 ratad. Det här är en högst ratad just nu. Nej, vad kommer jag lämna in? Jag kommer lämna in det ske. Och lugna er innan ni säger att det är konstigt att lämna in det ske. Jag har Ederson, Team of the Season. Och det ske har, han är klar för min klubb. Han har spelat 367 matcher. De senaste matcherna har han varit så jävla dålig. Jag vet inte vad som har hänt med honom. Oscar. Han har typ ett 89-rated kort Team of Season nu som går för 50k. Detta spenderade jag typ 200k på. Rudiger går faktiskt nu för 144 matcher för mig. 3 gjorda mål. Han har varit bra faktiskt. Inte den bästa mittbacken jag har spelat med. Men som sagt har Laporte kommit in i laget nu Team of Season, så han tar hans plats. Sen resten är bara vanliga spelare, så vi lämnar in detta för en sällsynta spelare. Och sen nästa 86 med 2 informs. Firpo är den billigaste 85-ratade formen för 26k, så jag köpte honom. Felipe som är packad kom in här också. Och sen denna var jättelätt att göra faktiskt, inga problem där, så vi lämnar in den. Och sen har vi en till 86a som vi behöver köpa några spelare för. Firmino, Fabinho och Lacazette. Och sen har vi en 86, 85, 84, 83. Och sen i komba. Och sen är vi klara med Ronaldo. Ronaldo, jag kommer spela med honom nästa week i liga. Det är helt galet att tänka på. Min första match. Jag har varit så nära honom flera gånger. Förmodligen kommer vi landa på över 1 miljon. Vilket betyder att vi kommer förmodligen kunna köpa Cristiano och Ronaldo. Sida vid sida till R9. Men det svåra är nu, som jag tänkte komma till innan. Att Goretzka kommer jag inte kunna få då om jag skaffar CR7. För han är för dyr. De båda går inte. Jag har inte råd med båda. Så jag kommer lägga upp ett alternativ till er. Där ni ska svara. Ni ska svara vem ni vilket lag ni tycker jag ska bygga. För att den här videon ska bli lite mer underhållande så kommer vi öppna packsen. Och jag är inte glad över det. Jag är inte glad över att vi kommer öppna dessa packsen. Och sådär. Nemanja Matic kommer upp till 9 kemi. Vilket gör att vi får 65 kemi i laget. Och det här är vad vi lämnar in. Ta försvinner nu också. Har använt honom 56 matcher.
Och sen resten av laget är bara köpt. Så lämna in det. Vi är 4 utmaningar från Ronaldo. Det är helt galet alltså. I nästa video förmodligen kommer jag bara göra klart hela denna Ronaldo. Och om det här är Team of Season Bundesliga. Snälla var Team of Season Bundesliga. Är det Militao? Är det Militao? Snälla. Åh, fuck! Vad är det jävla dåligt alltså. Och nu har vi 50 gopä. Kan det vara en till Team of Season? En walkout i alla fall? Nej, det är det inte. Det är inte lugnt. Det är ingen walkout. Det är boards. Kommer du ihåg när man såg Holland och man hade chansen att kunna få Van Dijk. Men nu är Van Dijk typ en av de högst ratade korten på spelet och ja, den möjligheten har vi liksom inte längre med andra ord. Vi fick Felipe i alla fall, jag kan inte klaga på det direkt. Bundesliga uppgraderingar, sådär, lämna in den. Vi kommer nog kunna göra en till faktiskt, vi gör nog en till. Om vi inte får något bra denna, då tror jag att vi stannar där. Då tror jag att det är ett stopp liksom. Det här är bara Bundesliga vi kan få. Det är väl det. Kramaric i Söval 83. Det här är laget då om jag hade kunnat få råd med Goretzka och Ronaldo. Men så ser inte verkligheten ut. Utan jag kommer inte kunna få båda dem. Men om vi ska börja med Cristiano. Det laget blir helt galet kan man ju säga. Skaffa en Cristiano Ronaldo. Så måste jag ta bort Mbappe och Davis. Och sen så måste jag till mittfältare. Rice hade jag kunnat ta som en temporär mittfältare egentligen. Han är ganska stor. Men så här ser förmodligen laget ut om vi gör det då. Och sen om vi skaffar Goretzka istället. Så här hade då laget sett ut. Vi hade då kört en 4-3-2-1. Som jag är lite mer bekväm med att köra en 4-3-1-2 tror jag att det är. Med Cristiano och Ronaldo på anfallet. Och Goretzka kommer i stort sett bara byta ut Kanté som CDM. Molen har vi ändå råd till någon annans. Vi hade kanske kunnat ta in typ en Rijkaard eller Petit. Vi hade förmodligen haft råd. För den här går ju för 600k och jag kommer ha typ 1 miljon kvar. Så det här hade vi kanske kunnat köra med istället. Så här har nog laget sett ut istället om vi inte hade haft Ronaldo. Vad tycker ni? Är det värt att ta in alltså en Goretzka som i stort sett är en hullit, prime hullit, för Cristiano Ronaldo? Får vi Cristiano Ronaldo och R9 så har vi typ alltså bokstavligen de bästa anfallarna i spelet. De allra bästa anfallarna i spelet kommer vi ha på anfallet då. Eller skaffar man hullit i mittfältet? För om ni ser här, Goretzka har egentligen bättre kort. Alltså, no offense, men Goretzka har typ bättre kort egentligen. Hullet är såklart mycket längre. Jag tror att det är 4 cm längre och det är mycket skillnad faktiskt. Nej, oj, 2 cm längre. Goretzka hög medel med 98 i uthållighet. Men alltså jag tror på det att Goretzka är bättre. Det här är liksom en av de bästa korten, en av de allra bästa mittfältarkorten i spelet. Är det värt att skippa detta mittfältarkortet för Cristiano Ronaldo? Jag vill ha era åsikter ner i beskrivningen. Vilket lag tycker ni att jag ska bygga? Och sen är vi klara med R9. Och det är så nice att äntligen vara klar med det. Tack så mycket för att kolla på dagens video. Om ni tyckte om det, så vi ses i nästa video. Ha det så bra nu och hejdå!